det som framförallt utmärker Knightec enligt mig är själva företagskulturen. Och jag tror att det finns liksom inneboende i det här företaget, så finns det någon slags vision om att man vill skapa en bättre vardag för människor genom att leverera smarta lösningar. Och det leder till en väldigt kreativ och innovativ miljö. Sen är organisationen väldigt platt också, så att man känner att man verkligen vågar testa nya saker, prova. Och med all den kompetens runt omkring sig som man har tillgång till, i kombination med att organisationen är platt, så vågar man verkligen fråga också. Man lär sig otroligt mycket och man har väldigt roligt.